Hej och välkomna till Budapest! Vad ska vi göra i denna videon? Det vet ni nog, det ser ni nog på titeln va? Vi ska ha en resevlogg. Det blir den längsta resevloggen i Europa-serien. Skulle jag gissa på. Först ska jag till Tjeckien. Vidare till Polen. Och förhoppningsvis ska vi hamna någonstans lite mer norrut i, väldigt norrut i Europa. Inte riktigt Sverige, men nästan. Så häng med, vi ska först ta oss tåg från Budapest till något som heter Bro eller något sånt där i Tjeckien. Så häng med på första tågresan, första etappen från flykten från Budapest. Nu har jag kommit till den tågstationen som jag ska åka ifrån. Men det ser ganska jämnbommad ut. Så. Men det här är från jag ska åka till Tjeckien. Så ska jag har inte hittat någon tidtabell än. Jag vet inte när mitt tåg går, men vilket spår vet jag inte. Men hur kommer jag hit? Vad kostar det att åka hit från centrum så att säga? Om man tar en taxi, eller en Uber, eller Bolt, kostar det cirka 150 kronor. Och det är ungefär 5 kilometer från centrum, den här tågstationen. Men man kan ju också även åka lokaltrafik. Och det kostar ungefär 1-2 euros ungefär. Och så tar sig från stan till hit. Eller så kan man ju gå om man vill. Och då tar det ungefär en timme och 10 minuter kanske. Så det finns mycket valmöjligheter. Men hur jag har kommit hit, det vet man aldrig. Jag kanske bara flög hit. Who knows? Men nu är jag här. Och jag ska hitta rätt spår. Men jag har en timme på mig så jag ska köpa mer vatten. Ska jag göra. Det kanske avslöjar lite hur jag kom hit, men törstig är jag då. Mm. Men vi taggar tåg nu. Ja, då har vi kommit till en modernare tågstation här. Som vi ska se om vi kan få lite en tidtabell på. Jag vet inte, jag har inte varit här innan. De hade tagit igen den gamla. Och som har öppnat sådana här betongtråkiga istället. Nu ska vi se här. Det är natten här också. Men här är med lite mer action. Jag tror inte vi tåg har kommit upp här. Det står Budapest Delhi. Tror jag det är Delhi i Indien? Nej. Det är bara vänta här, vi ska med Prag-tåget. Men vi ska inte till Prag. Det var tidigare. Ja. Det här är livat. Ja, nu har vi äntligen fått ett spår. Och vi har kommit rätt. Yay! Så spår nummer 6 ska vi till. Och vi ska ju mot Prag som sagt, Tjeckien. Men vi ska ju inte till Prag. Vi ska till något som heter. Vi ska byta tåg i BRNO. Pro. Eller något så här, jag vet inte hur det uttalas. Den ska vi byta tåg. Så. Mot. Non più drai farfalon jamroso. Notte giorno di torno girano. Delle belle turbando al riposo. Ma ci sei tu ad un cibo d'amore, delle belle turbando al riposo, ma ci sei tu ad un cibo d'amore. Non più avrai questi bei panacchi. Ja, nu lämnar vi just Österrikes huvudstad Wien. Och vi är på gång. Nu är det bara 1,5 timme kvar tills jag ska gå av första tåget. Ska med ett tåg till idag. Och sen så byter vi till buss.
om man går enligt tidsabell så blir det flixbuss på kanalen igen. Det gillar vi ju. ja, men gränskontrollerna i EU existerar ju inte, så det är bara att köra. Inga kontrollanter, alltså, passkontroll. Lite, ja, känns lite ovanligt. Men nu kör vi. Ja. Ja, första tåget avklarat. Nu är vi i Tjeckien. I en timme. Eller vi kommer vara i Tjeckien i ganska lång... Några timmar till. Men vi ska vara här i den här lilla stan. Bruno. Eller något liknande. I en timme. Så ska vi ta en kanaltåg till något som heter Ostrava. Right. Något sånt. Något liknande. Och där ska vi vara några timmar. Men nu ska vi försöka hitta lite käk. Jag tror det blir, något donken idag. Är jag en känsla av. Det var länge sedan nu. Eller var det? Mm. Men vi försöker se, kan de lokalisera mitt tåg först och sen så går vi och käkar. Avklarad. En big tasty. Ska vi klara oss på. Men ja, det här var inte en fel så heller. Ibland känner man att man kanske skulle resa lite samma här också. Men nu ska vi med tåg eller vad? Som vi har bestämt. Ja, vi ska med det här tåget. Hit ska vi inte, men vi ska med det tåget eller vad? Det är 10 minuter försenat och vi har inte fått något spår än. Vi går så då. Ostrava ska vi till. Ska vi se här om vi kan ta fram den? Nej. Nej. Dit ska vi. I kväll är planen. Hoppningsvis. Jag bokade en buss därifrån. Men vi har ganska många timmar på oss att ta oss hit. Nästan en väntetid på 4 timmar där borta. Så det går bra. Det går bra. Men vart ska vi sluta i den här videon? Mm. Det vet inte jag. Det beror lite på connection. Ja. Ni kanske undrar varför jag reser så hoppar över så mycket. Det har inte så mycket med tid att göra. Det är mer än pengar. Så varje dag jag stannar, ju mer pengar jag har med. Så det varför jag reser fort nu är att, ja, pengarmässigt. Helt enkelt. För en natt på vandrarhem kostar ungefär 20 euro. Mat. Ja, man kan laga mat i Budapest, så det är ganska billigt ändå. Börja laga egen mat på vandrarhemmet. Men det är ju när man gör turistsaker. Det är lite segt att gå tillbaka till vandrarhemmet och laga mat. Och då kör man ju en restaurang ute. Då blir det pumpar upp. Men ja. Nu har jag kommit på tåget och jag har delat med en barnfamilj helt enkelt. Men ja,
Vi ska hit, tror jag. Eller dit. Hit kanske vi åker. Så ska vi... Ja. Det blir nog lite mer så här. Vi ses helt enkelt i Ostrava. Tak si škoštil. Já ti říkala, že jsme to, že jsme šli správně, vole. Ja. Sista tåget för i afton. Då har vi kommit till Ostrava i Tjeckien. Det är ganska nära till till den polska gränsen. Men nu ska jag vara här i typ 3 timmar och vänta på buss. Och klockan är väl 11. Bussen går vid 2. Livet. Ja. Vi har förflyttat oss in till city här. Och det är faktiskt lördag kväll i augusti vi är här. Och ja, vi har kommit till något torg här. Det är inte mycket aktivitet alltså. För det var en lördag. Ganska varmt, ska jag säga. Ja, försöker se. Ja. Jag går sakta genom stan här i Tjeckien. Åh. Det, ja, sagt, händer inte mycket. Jag försöker se om jag kan hitta någonstans och sätta mig ner och vänta. Jag har väldigt dålig batteri i mobilen också. Så det är ett annat bekymmer. Vi har min biljett till nästa buss i mobilen, såklart. Som man alltid har. Man har alltid i mobilen. Men vi får se. Här har ni ett torg i Tjeckien. Väldigt nära Polen, ska jag säga. Här har vi busstationen. Ja. Nu är vi här. Och nu är klockan 11:20. Och bussen går inte förrän klockan 11:40. Så vi bara sitter här och väntar. Eller ska vi se om vi kan gå in någonstans och hitta någon nattamat kanske. Först tänkte jag gå in på en bar, men det känns lite att komma in med packningen. Ja, inte. Vi får se. Men här i alla fall ska Flixbuss gå ifrån. Så här ser en busstation ut i Tjeckien. God morgon! God morgon! Och välkommen till Warszawa, Polen! Ja, jag har sovit. Faktiskt, vi kan sova kanske 3 timmar. På en 5 timmars resa. Men nu, ja, vad ska vi göra nu då? Nu ska vi, ja,
Nu ska vi vänta på nästa buss förmodligen. Till nästa station. Ja, det blir bra det här. Måste gå på toa. Nej, vi kollar runt här lite i Warszawa i några timmar. Så blir det väl en buss till, tror jag. Jag har tagit mig in till stan nu. Jag köpte mig grön te och någon typ av morgonbaguette. För ungefär 30 polska pengar. Och det är ungefär 80 kronor i svenska kronor. En 80 kronors frukost. Ja. Är jag värd efter den här nattbussen? Kanske lite nyttigare än att käka förra dygnet. Ja. Ska se kalkon. Ja, feta. Ja, dags att gå tillbaka till busstationen nu. Och ta oss en buss till vår nästa destination. Vad det nu blir. Det vet ni ju, för det kommer att stå i titeln. Men om ni inte har koll på titeln så får ni fortsätta kolla vart vi tar vägen. Men det är en flixbuss igen. Vi ska ta oss 6 timmar norr om Warszawa. Ja. Och den går 12:15 och nu är klockan ungefär. Vad är klockan nu? 11 eller något. Och jag gick ungefär 45 minuter, så jag var typ i stan, men sen så hade jag så gött på kaféet så jag hann inte gå och kolla på. Jag tänkte gå och kolla på någon så här. Någon sevärdighet som kyrka eller något. Jag var ju någon här i 4-5 timmar, men nej, ibland så har man sett nog av sevärdigheter. Men mot busstationen och se vad vi kan hitta för kul här. Ska försöka köpa med mig något till bussen också. Jag tog ut lite polska pengar. Men de kommer jag inte behöva. Vi ska faktiskt byta land igen i videon. Så häng med till busstation i västra busstation i Warszawa. Det finns väldigt många busstationer. Bra. Jag har inte kollat upp, men borde finnas någon mer om det finns en västra. Har du varit i Warszawa? Jag har egentligen inte varit, det här är första gången jag var framme. Jag har varit i Krakow några gånger, eller en gång. Så jag har varit på, Gdansk, eller vet du det? Uppe i norra. Polska pengarna. Kola. Och det här är
sista stoppet innan vi lämnar Polen. Sista stoppet i Polen innan vi åker vidare till något som heter Kanaus. Ja, vilket land ska vi till, tror ni? Vilket land ligger här närmast Polen? I norra Polen? Bra fråga. Men vi har köpt lite frukost, kvällsmat, cola. Ja. Finally, vi har kommit till slutdestinationen i videon. Ja, och vi är i Litauen. Litauen har vi hamnat i. Och vandrarhemmet ligger väldigt nära här. Så jag vet inte vad det här är för stad, men ja, vi är här nu eller vad? Vi är något som heter, vad heter det? Knaus eller något. Men vi drar oss i vandrarhemmet nu. Betalar ungefär 20, jag tror det var 20 euro per natt här. Måste duscha. Resan igår klockan, men det börjar vi från Budapest egentligen. Vi äter något. Men ja, det har gått bra. Det har varit fina puckar. Inte så trött som jag borde vara, men väldigt... skulle verkligen behöva en dusch, känner jag. Men det ska vi nog lösa snart. Känns som att vad jag såg när jag åkte in var ett stort bryggeri. Så en bryggeristad, så det kanske är mycket... Öldrickande! Ja. Ses på vandrarhemmet. Ja, nu har vi kommit in till vandrarhemmet här. Och vilka karaktärer det är. Ja. Nu ska jag gå ut och gå en sväng, tänkte jag. Se vad vi kan göra. Så första intrycket av Litauen. Ganska rått. Jävligt bullrigt. Blivit hotad en gång till den här pappan. Det är en jävla alkoholist som bor i rummet. Han är efterlyst av polisen och han ska mörda mig om jag ringer polisen på honom. Ja. Får se hur intressant den här kvällen blir egentligen. Lördag. Ja, han är ju superpackad. Jag vet inte om han är. Se, kanske det blir mer vloggar. Kanske någon som hittar kameran. Det är ju tråkigt. Men i alla fall, nu är jag här i Litauen. Jag ska vara här i 2 nätter. Kanske jag blir en natt. Får se. Men vandrarhemmet är väldigt uppstyrt. Väldigt bra vandrarhem. Och bara den karaktären som var... Han var lite läskig ändå. Men ja. Men han skulle köpa mat till mig och skulle... Han kände alla här i stan och... Men i alla fall, tack för att ni har tittat så här långt. Det blir nog en ganska lång video, antar jag. Det blir många länder. Ungern, Österrike var jag lite i. Tjeckien, Polen och Litauen. 5 jävla länder, vet du. 5 länder. Men som sagt, vi ses i nästa video. Och jag tror jag bara ska
försöka gå runt här. För det ser ganska nedgånget ut på vissa ställen. Det är söndag imorgon. Så kanske trött folk. Men vilket intryck jag fick först. Ja, men nu är vi i alla fall mycket närmare Sverige. Nu ska vi försöka göra de här länderna. Och sen så drar vi hem till Sverige. Och min lägenhet, fan vad jag saknar att inte bo på Fanta. Jag saknar läge att bo, ha min egen lägenhet. Men efter en vecka hemma så gör man inte det längre. Men jag avslutar med den här vyn. Kolla upp här. Ha det bra till nästa gång.